Det är dags att ranka alla veckodagar. Måndag, mitten placering. Man har relativt hög livslust efter helgen, men man har fortfarande en arbetsvecka framför sig. Tisdag, den värsta dagen av dem alla. Den lilla livslusten man hade på måndagen är helt försvunnen. Ingenting händer och helgen är jävligt långt bort. Onsdag, inte min favoritdag, men inte värre än tisdagen. Man är i mitten av veckan och kan nästan, men inte helt riktigt, blicka fram mot helgen. Torsdag, en jävligt fin dag. Gruppchatterna börjar bli varma om vad man ska göra i helgen. Fredag är den bästa dagen på veckan. Det är helg och man kan göra vad fan man vill. Lördag, nästan lika fin som fredagen. Sköna aktiviteter utifrån ens egna preferenser. Söndag, jag rankar inte den jättehögt faktiskt. Jag kan tänka mig att folk gillar söndagar, de går upp tidigt, de städar, är produktiva. För oss som ligger bakis till 15.00 och inser att helgen är över, är den inte lika rolig. A hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time.